När pesten kom till Sverige igen så började man kräva friskhetsintyg i tullarna. På 1700-talet så föreställde man sig att sjukdomar var ett slags väsen eller demoner. De försökte man hålla borta genom äckliga dofter. Det var ju svårt att få vård på 1700-talet. Bonden eller den fattiga personen hade kanske bara brännvin och gott humör. De som hade det bättre ställt, de kunde ju ta kontakt med till exempel en apotekare och få alla möjliga intressanta mediciner. Vi har allt från engelskt vatten till spansk fluga och dyvelsträck och massor med spännande mediciner. Men den som var fattig, den fick antingen lida eller så fick man ta sig en sup och köra på.